Hej och välkomna ska ni vara till Almers Media och ett nytt avsnitt av Fantasy Premier League. I dagens avsnitt ska jag gå igenom hur det har gått för mitt lag. Sen ska jag gå igenom vilka spelare man borde köpa och vilka man borde avstå ifrån. Dessutom en hel del tankar inför den fjärde omgången. Och det är ju ett omgång där det är väldigt många frågetecken kring olika spelare. Jag tycker att det är fler frågetecken nu än vad det har varit inför omgång ett. Och vi börjar med de stora frågetecken kring många spelare som jag redan varit inne på. Jag ska inte gå igenom alla lag, men jag tycker att ta upp de viktigaste delarna. Och om jag börjar med Arsenal så har ju Ødegaard blivit skadad och det påverkar såklart Arsenals spel. Han styr ju mycket av både det offensiva och defensiva spelet. Arsenal spelar ju derbyt mot Tottenham. Ødegaards skada tror jag påverkar framförallt Havertz position, som jag tror kommer att spela längre ner i plan. Och även i den här matchen saknas ju Rice. Jag sitter med Gabriel i mitt lag. Och han spelade ju för Brasilien och jag har funderingar på att byta ut honom mot Robertson i Liverpool. Men också ska jag gå igenom lite 82 poäng. Jag har redan varit inne om det i den förra avsnittet. Tog ju minus 4 och har jag en overall rankning numera på 3 miljoner och det är rätt bra gröna pilar överallt. Tillbaka då till de här frågetecknen som jag sa, och som jag sa i den förra avsnittet så kommer jag inte att dra wildcard varken inför den här omgången eller som många andra siktar på inför omgång 6. Jag tycker att drar man wildcard nu eller i sexan så blir det för långt att sitta med det laget, med tanke på att man får ju ett nytt wildcard efter nytt år. Men ska man dra verkligen ett wildcard redan då? Nej, tveksamt. Så jag kommer att försöka att klara mig med de spelare som jag har och hoppas att de bärande spelarna fortsätter att leverera. Frågetecken, ja, var det. Och då har vi då Brighton som har en bra match mot Ipswich. Men här är det ju stora frågetecken kring João Pedro, Adingra och Mitoma, som alla tre har varit iväg på landslagsspel. Och João Pedro kom väldigt sent tillbaka till England. Frågan är hur många minuter han kommer att få. Detsamma gäller även för Adingra och Mitoma. Och det här egentligen för att jag inte ska gå igenom alla lag som har haft spelare på landslagsuppehåll. Det gäller ju den här varningen egentligen för alla lag som har haft spelare iväg. Många har kommit sent tillbaka och kanske hinner göra bara en eller två träningar inför den här omgången. Nu då till spelare som man borde ha i sitt lag som jag tycker, och då börjar vi med backarna. Louis Dunk från Brighton. Som sagt, ja, Brighton har fin spelschema. Man möter ju Ipswich på hemmaplan. Och för 4,5 så tycker jag att han är given. Konsa från Aston Villa, han utgick ju efter att han har fått en smäll mot Finland. Men enligt rapporterna från England så ska det inte vara några större problem med honom.
Och Aston Villa även på lång sikt har ju fin spelschema framöver, och jag förväntar mig att Konsa kommer att starta trots att Aston Villa går in i Champions League-spel nästa vecka. Den tredje alternativet är ju Mitchell från Crystal Palace. Palace har två bra matcher mot Leicester och United, och med tanke på att Mitchell är ett offensivt hot. Så även om Crystal Palace inte har presterat speciellt bra på så här långt, så tror jag att man kommer att steppa upp, och Mitchell kan hota både i matchen mot Leicester och även mot United. Framförallt United som har sett bedrövliga ut försvarsmässigt. Över då till de jag tycker man ska ha på mitt. Och då börjar vi på Minte från Brighton. Han borde vara given i detta Brighton. Och återigen, det här är ju, man får ju hålla koll lite på presskonferenserna som kommer på fredag. När jag spelar in det här så är det sent på torsdag kvällen. Så all information har ju inte kommit. Och återigen, frågan är om Mitoma startar eller inte. Jag utgår ifrån att han startar, och då är Minte ett bra alternativ också på mittfältet. Men även om man inte skulle starta Mitoma, ja, det påverkar ju Brightons offensiv, men Minte kommer ju att spela givetvis. Rodgers då från Aston Villa, han har sett fin ut spelmässigt, och jag hoppas att poängen kommer de kommande omgångarna. Annars är det ju jäkla bluff som man har gått på. Det är lite som Kwanza från Liverpool. Nu blev han ju i för sig skadad, men ja. Jag hoppas verkligen att de minus fyra som jag tog i förra omgången för att få in Rodgers kommer att betala sig här. Aston Villa har ju en bra spelschema. Luis Diaz från Liverpool har jag tagit med, och han är ju stekhet, och han är redo för att starta trots att han har spelat för Colombia, och även Champions League drar igång för Liverpools del, men jag tror att Luis Diaz är ändå given på mittfältet för Liverpool när det kommer till ligaspel. Frågan är också hur Liverpool kommer att starta i Champions League, och det finns ju alternativ givetvis på mittfältet. Chiesa har ju värvats, det finns ju Gakpo, det finns ju Jota, men jag tror att Luis Diaz är också. Nunes har ju sett kall ut, så jag tror att Diaz kommer att spela, jag tror att Jota kommer att spela, och sen givetvis Mohamed Salah är ju de tre spelare som Slott tror jag väljer bland de första. Över då till anfallare, och då är det givetvis Erling Haaland som jag har tagit med. Han har stigit upp i pris från 15 till 15,2. Och även om jag hade funderingar att släppa honom, så tycker jag att jag förlorar ganska mycket på att släppa honom, med tanke på att det blir ju svårare att få in honom i och med hans prissakning. City möter ju Brentford, och här tror jag Haaland kommer att göra mål. Han har ju två matcher där han har gjort hattrick. Såg lite kall ut i Norges två matcher, men nu är det dags återigen för Haaland att prestera både i Premier League och Champions League. Jag har tagit med även Jackson från Chelsea, även han har ju stigit upp i pris från 7,5 till 7,6. Men på tre matcher han har ju gjort två mål och en assist. Då ska ju sägas att Palmer har varit sjuk, och Jackson är ju lite beroende av om Palmer spelar eller inte. Men Bournemouth i den här omgången ser jag inte så någon stor problem för Jackson att göra minst ett mål.
Chelsea har ju sett spännande ut när det kommer till offensiven. Dock ska man ju hålla sig borta från de defensiva spelare i Chelsea. Tredje anfallare som jag har tagit med är ju Danny Welbeck. Och jag har redan varit inne på Brightons spelschema. Welbeck är en spelare som jag förväntar mig att leverera. Fortsätta att leverera för Brighton. Han har gjort 2 mål och en assist på de 3 inledande matcherna. Och då till sist spelare som man inte borde ha med inför omgång 4. Och då har jag tagit dessa 3 spelare och jag ser ju att väldigt många har börjat lasta på med Brighton spelare. Jag tycker att det är helt fel med tanke på att man ska möta Manchester City och Tottenham kommande 2. I det här fallet har jag tagit med en Mbeumo och vissa, men som sagt då, det är ju stor varning för hela Brighton de kommande 2 omgångarna. Sen vänder ju spelschema och då ska man ju ha minst 2 spelare ifrån Brighton, men de här 2 omgångarna, jag tror att det blir svårt både för Mbeumo och vissa att hävda sig mot både Tottenhams och framförallt då Manchester Citys försvarsspel. Den tredje spelare är ju Uniteds Masraoui. Anledningen att jag tog med honom är att Uniteds försvar ser inte bra ut alls. Trots att man möter Southampton i kommande omgången så väntar jag mig absolut inte att United håller nollan. Och när det kommer till mitt eget lag, som jag har redan sagt, så har jag lite funderingar kring att släppa Gabriel och ta in Robertson ifrån Liverpool. Liverpool som har en fantastiskt bra spelschema. Och jag funderar även på att släppa Moniz eller Isak för Danny Welbeck. Men det avgörs ju lite grann på kring de här offensiva spelare i Brighton. Både Mitoma och Adingra som jag har varit inne på. Men i övrigt så tycker jag att jag får helt enkelt stå ut med Burn och Bells där i backlinjen. Det är vad det är. Esse möter Leicester på hemmaplan. Jag förväntar mig att han ska göra någonting. Rodgers, med tanke på hur Everton ser ut defensivt, skulle inte bli förvånad att de första målen kommer från Rodgers sida. Sedan Diego Jota, Mo Salah, de möter ju Nottingham. Där finns ingen snack. De båda 2 ska vara med. Haaland möter Brentford. Jag kommer förmodligen att sätta kaptensbindel på Haaland. Men sen som sagt var, där framme är ju Isak och Moniz. Men lite funderingar på som sagt var om det är värt att gå ytterligare minus 4 för att få in Robertson. Och Robertson, och sen måste jag byta ut Konsa givetvis. Han har ju gått ner 0,2. Eller om jag nöjer mig bara att behålla det laget som det är. Hoppas att Isak hittar målet mot Wolverhampton. Och Moniz, jag har inte så jättestora förhoppningar på honom när det kommer till deras match, Fulhams match mot West Ham. Men som sagt var, Hederson kommer att stå i mål. De möter ju Leicester på hemmaplan. Där hoppas jag att de kommer att kunna hålla nollan. Men återigen, jag tycker inte att det är värt att dra wildcard. Så jag kommer att sitta med det laget som jag har, vilket ni inte har fått se, märker jag här. Men så här ser det ut i alla fall. Henderson i mål. Bells, Burn, Gabriel, eventuellt Robertson då. Eller på mittfältet givet Esse, Rodgers, Diego Jota, Mo Salah, Haaland, Isak och Moniz. Men som sagt, återstår att se.
De sista presskonferenserna under fredagen kommer att avgöra hur jag kommer att agera inför den kommande omgången. Det var allt som jag hade för den här gången. Jag får tacka för mig och på återseende längre fram. Hej hej!